Välkommen till årets första video. Idag ska jag dela med mig av ett par enkla tekniker som du kan använda dig av när du gör abstrakta verk eller lite mer föreställande som den här bilden till exempel. Jag har spänt upp mitt papper, det har torkat på ytan och jag börjar med att maskera det som ska bli träden. Jag använder en bra maskeringstejp som jag har testat tidigare så jag vet att den inte river sönder pappret samtidigt som den håller tätt. Jag vill inte ha för raka träd så jag använder en skalpell för att skära ut maskeringstejpen och då skär jag lite försiktigt så att det inte blir att det skär igenom pappret helt. Och på det här sättet så formar jag träden. Jag ser till att trycka fast maskeringstejpen ordentligt. Jag vill inte att det ska läcka in något vatten under där. Och så kommer jag använda två färger. Det är två resttuber som jag har. Så det här är Indanthrene Blue och Alizarin Crimson. Jag använder inte dem så ofta när jag målar. Jag blötlägger pappret. Jag tänker att jag ska göra en suddig och stökig bakgrund här. Så då får jag kommer att få mjuka kanter om jag lägger på vatten först innan jag lägger på färgen. Och sen går jag bara på med färg och jag är inte särskilt noga, jag tänker att det ska vara stökigt och rörigt. Men jag har planerat för att det vita pappret ska få lysa igenom här i mitten. Så jag öser på med blått och rött, droppar i vatten och låter det rinna runt. Här droppar jag på rent vatten för att skapa blomningar. Och sen avslutar jag med att strö salt på färgen. Jag använder vanligt bordsalt för att få en prickig effekt. Och nu ska jag låta det här torka. Jag har låtit det här torka i flera timmar för att det ska vara ordentligt torrt. Och anledningen till det är att jag ska måla ovanpå så då vill jag inte att färgen smetas ut. Du kan välja om du vill göra ett lager till här eller om du känner dig nöjd så kan du gå vidare till nästa steg och dra av maskeringstejpen. Jag tänker att jag ska göra ett lager till och då lägger jag försiktigt på vatten här. Försöker att inte störa färgen som ligger under. Och sen gör jag i princip samma sak. Jag lägger i färg här men lite mörkare än första lagret. Jag strör på salt igen för säkerhets skull så att jag inte förlorar den här prickigheten. Och sen låter jag det torka på nytt. Jag borstar bort saltet som har torkat och sen drar jag försiktigt bort maskeringstejpen. Så här i efterhand så tycker jag att träden ser rätt snygga ut, bara helt vita som de är också. Så om du vill kan du stanna här, eller så fortsätter du måla med mig och då tänker jag att jag ska göra blåträd som avviker lite grann mot bakgrunden.
Så jag använder i princip bara blått till träden. Och det gör jag först vått i vått här, så jag målar en ljus färg och sen går jag i med mörkare vid grenar och skuggningar. För att få mer kontrast på träden så låter jag det här torka. Så nu kan jag måla på med torr färg ovanpå, och det gör jag för att träden ska liksom poppa fram och synas bättre. Så nu använder jag riktigt mörkblå. Jag har inte bestämt mig för vad det här är för typ av träd. Det blir mest fantasiträd. En korsning mellan björk och något sånt där grått träd som finns ute i skogen. Jag lägger penseln på sidan och skrapar ut nästan torr färg. Liksom torrborstar ut färgen för att få en skrovlig bark. Då var det dags att skära ut bilden. Den har torkat. Eftersom jag spänt upp den med klisterremsor så måste jag skära ut den. Nu är den klar. Och antingen låter jag den vara så här, eller så kanske jag använder den till någon form av collage i framtiden. Det får vi se. Om du gillar den här videon får du jättegärna prenumerera, så ses vi igen nästa vecka. Ha det bra så länge!